En kan mycket väl göra ett mysigt julbord för 30 pers för under femman. Det är bara till att gå tillbaka och kika på gamla klassiska lantliga maträtter som förr spridde trevdan i Mosebackes enkla torpstugor. Ta till exempel kramspalt. Och mjöl och vatten så kavlar den ut en kvadratmeter stor oblatskiva som en bestryker med sirap. Strössla med rikligt med solrosfrö. Fyra man fattar tag i varsitt hörn i degplatta och knatar ut genom köksdörren och breder ut den över snögen. Nu kommer gråspadde med flygande som tättingar och fastnar i sirapen. Fort som fan väcklar man ihop dem i degen. In med degen i ugnen 250 grader och vänta en kvart. Ut med klumpen, väckla upp, dammsug fågelskrällorna fria från fjäder och dyn och så in med klumpen en halvtimme till. Ut igen och så in med ett på julbord. Vi kan gott steka i gamla ljusstumpar. Festen avslutas med kräftdjur. Vält en sten och plocka gråsugor. Det är delikata om en kokar med saltvatten med mycket dill. Och ni har balansat bultöl i mysstacken bak knuten. Tjoflöjt och glad jul för 30 pers för under femman.